Ska du lägga in snusen nu på riktigt? Kan du sjunga med den då? Jag kan inte sjunga oavsett så vi kör. Hej! Nu har det blivit dags för allsång i Grebbestad. Vi kommer nämligen köra en egen allsång på Skansen här i mitt Grebbestad. Nanne Grönvall och Patrik Isaksson. Och Mange från bygden här som kommer att köra hårdrock. Thomas De Leva och Jessica Andersson. Efterfesten. Där kan vi snacka Pelle Chanslös. David Lindgren och Jessica Marberg. Jag tror att jag bara är taggad, men jag är egentligen kanske 1% taggad, 99% nervös. Det värsta är ju att köra på hemmaplan där man faktiskt känner människorna. Det är inte hela världen om man gör bort sig i Stockholm till exempel, där man inte känner någon, men här. Och alla tar sina tourbuss. Jag vet inte om Thomas Eleva kommer med sin Ferrari här som är. Cykel, ja. Då kör vi. En god grej med att uppträda med stand-up i alla fall att man behöver aldrig någonting. Jag menar, jag håller på med dykning eller vattenskidor eller när jag spelar fotboll. Jag har alltid tusen grejer. Glömde man ett benskydd eller en simfena, då är ju hela dyket över. Det finns ingen chans. Nu är det bara. Och ni kanske tror att mitt största mål ikväll då är att få så mycket applåder som möjligt eller skratt, men nej. Det är att få Jessica Anderssons nummer. Här kan ni lära er barn inte cykla med mobilen i handen. Det är bara för att jag skojar om det att Thomas Leva och de åker flyg hit från Stockholm och sen buss och sån grej privat och cyklar jag. Och så bara välter jag totalt här och river upp, förstör kavajen, tröjan och Filips skjorta som han ska ha tillbaks. Men jag cyklade faktiskt inte med mobilen i handen just nu. Jag vet fan inte vad som hände. Om kedjan hoppar eller vad. Au! Alltså min höft. Ah, kolla här, vet du. Fuck. Där är det. Charlotte Lund i Grebbestad. Jag är försenad såklart. Skadad. Men det är nog bra det. Nu fick jag lite välbehövligt käk i alla fall. Och här ute började folket råda upp sig. Så där stegvis att man bara blir mer och mer och mer nervös. Fick jag göra. Nippe här, arrangören, han sa att du Thomas Dilema vill ha en egen loge, så du får dela med Jessica Andersson, är det okej eller? Det är sant, det är sant. Jag vågar inte ens gå dit. Och jag som var nervös innan jag tittade ut genom fönstret. Återigen. Får jag bara fråga, är du nervös inför en sån här grej? Är du nervös? Nej. Nej, aldrig någonsin. Nej, jag håller på att pissa ner mig nu för andra gången. Jag står med Bert och han har en fräckis på lager. Är det så? Jag har ju många, men vi kan ta den här. Flygvärdinnan och kaptenen. Kaptenen hade blivit skitnödig. Så han sa till Anders Syrman att nu går jag skit och så sätter jag på flygvärdinnan efteråt. Men problemet var att allt ljud gick ut i hela cockpiten och inte bara cockpiten utan hela planet. Och där stod flygvärdinnan längst bak och helt bekymrade. Så blir det nog mer som är fel. Så en utav dem ska springa fram och varna och snubbla på vägen. Och då är det en snabb göteborgare som säger till henne: du, du har hört av så jävla bråttom att du skitar för dig. Du vill ut och sjunga, David. Du vill ut och sjunga. Hur många har du Patrik sitt här nu? Nej, det är Pers. Ja. Jag hoppades på lite moves. Backstage. Thomas De Leva. Vem ska jag tro på? Det är dags. Sveriges bästa låt genom tiderna, Peter. Det är dags nu. Ljuvliga Jessica Marberg, vad härligt. Hörrni, vi har ju ett stående moment den här allsångskvällen som består av Grebbestads egna upcoming stand-up comedy-kille. Vet ni vem jag pratar om? Ja, nu börjar de känna igen honom här. Ingen mindre än Viktor Lemming! Lemming, Lemming, nu är det dags att bjuda er på dagens Lemming. Viktor Lemming! Varsågod Viktor, scenen är din! Tack Mia.
Först och främst tycker jag bara det är så gulligt att Jessicas föräldrar är här och tittar på henne och mina föräldrar är här och tittar på David Lindgren. Man kan säga att om Sydafrika var ett land så skulle det vara Thomas de Leva. Ja, men snacka om så här mångkultur personifierad. Jag vet inte ens vad han är. Han ser ut som Jesus, pratar som Buddha, skägg som en muslim, klär sig som en hindu och sjunger som en gud. Hörrni, tack så jättemycket för att ni lyssnade på mitt kött. Jag heter Viktor Klemming. Viktor Klemming! Du har fans nu också, Viktor. Yes, ett. Underbart. Är det, det är samma värmer upp, David. Det är så här proffsen gör. Så är proffsen. En dag är jag lika proffsig. Nu ligger jag också på golvet i så vi kör. Sidan 11, Viktor Klemming och den underbara publiken. Nu sjunger vi. Kör vi? Full hals. Ja, det var en kväll i juni då när sommaren är som bäst och hon dansade. Hennes morfar satt och nynnade på en sommarmelodi. Plötsligt spratt det till i gubben. Han blev ung och han blev fri. Han tog av sig sin karl, sparkade av sig på skorna. Alltså showen över. Jag har käkat upp ungefär 50% av fruktbrickan, 50% av whiskyn. Nanne och Isaksson och de här, de är mer så här. Det är gött med en underruvan, det är gött med ett glas, men nej. Jag är nog passa på när det är gratis. En som kvar nu, det blir efterfest på Grebys i Grebbestad. Väldigt kul att få med på det, fast man inte kan sjunga. Ja, du skulle sälja.